Ibland är innehållet i en cell alldeles för långt för att rymmas, och då finns det några saker man kan göra. Det ena är att vi kan bredda på kolumnen, och det gör jag så här. Jag för markören mellan kolumnhuvudena och flyttar på den. Här är det ganska långt, så här kanske man hellre ändrar på radhöjden. Och ytterligare radbrytartext. Och därefter kan vi välja om vi vill justera mot överkant, nederkant eller centrera. Det är också möjligt att man markerar två eller flera celler och sammanfogar. Och det går givetvis att göra lodrätt också.